Ja, då drar vi igång. Från 2016 och så ner på 1800-talet. Det är ju för att spänna fast säkerhetsbältet. Under lunchen idag kommer jag att mejla ut till er dels de PowerPoint som jag har kört hittills. Plus det där kompendiet med artiklarna. Ännu är det oklart med inspelningarna hur de kan distribueras. Så det, jag ska prata med Gunnar om det, men jag hoppas att det ska bli en. Dels är det bra för er, men det berör ännu mer de som läser på distans. Vi har en som sitter i England och läser den här kursen. Kevin sitter i England. Hej! Ja, han hörde inte live, men han är på inspelningen sen. Han ska till och med sitta i England och skriva tentan. Så att om det är någon som vill sticka iväg till Australien och skriva tentan, så... Jag betalar ingen flygbiljett, men det är möjligt. Det är ju inte obligatorisk närvaro, men jag tänkte det kan vara bra att veta ungefär hur många som har varit med och inte. Sen skrev jag 15.11 på en där. Hoppas att ni hittar ert namn. Skriv annars in det. Och sen råkar jag skriva en mailadress över alltihopa också, men det... Ja, vi kan ta det. Precis. Skriv 15 efter det. Det blir jättebra. Förra gången tittade vi en del på vad som hände under 1800-talet. Och vi kommer att komma tillbaka till 1800-talet flera gånger. För jag menar nog att perioden ungefär 1850 och fram till 1920-30-talet så hände det väldigt mycket som påverkar oss än idag. Självklart har det ju hänt väldigt mycket på senare tid också. Men det här är liksom en väldigt grundläggande. Sen finns det en teknisk utveckling och allt det här. Det är en del som vill tala om olika tekniska revolutioner. Vet ni vilken... Då räknar de ångmaskinen som en teknisk revolution. Och i Sverige kommer den liksom att spela roll från 1850-talet kan man säga, 1840-50-talet. Först ångbåtar och sen tåg, men även fabriker och sådär kunde driva maskiner, kunde drivas med ångteknik. Vilken var nästa teknik, tror jag? Teknisk revolution. Om ångan var... mitten av 1800-talet, början. Får det vara elen? Ja, det är elen, precis. Slutet av 1800-talet. Ja, yes. Och alltså det dröjde ju en del hem in på 20-30-talet, 40-talet innan de elektrifierades. Men de första elfungerande, liksom som man kunde fungera, fungerande el och driva saker med, det var på 1890-talet. Man kan se faktiskt annonser i, man sitter och bläddrar i gamla Stockholms-tidningar från 1890 och 1900, så står det liksom, ja, välkommen att äta på vår restaurang, vi har elektriskt ljus. Och nu liksom vill vi snarare dämpa och tända stearinljus och sådär, men liksom, det var elektriskt ljus, det var, ja, det var stort. Men elen betyder ju jättemycket. Jag frågade min fru här för någon dag sedan hur mycket vi betalar i el, eller vad det kostar per månad ungefär med elen. Och det var 500 eller något. Men det är klart att vi är väldigt beroende av el. Allting, lyse och kylskåp och spis och allt möjligt. Ja, men det stannar inte där. Nästa revolution pratar man någon gång, det var elektroniken. Om man nu ska göra sådana här uppdelningar. Och sen menar man att vi nu är inne då i den fjärde tekniska revolutionen enligt det här sättet att se. Och det är liksom med, ja, med IT och hela IT. Framöver kommer det vara väldigt mycket som är uppkopplat. Idag tänker vi på datorer med det. Men ni kanske redan inne i den världen att allt möjligt är uppkopplat. Utan att, alltså allt ifrån trafikljus och kommer att vara uppkopplat i nätet. Och det får vi se vad som händer om alla människor blir uppkopplade också.
med någon vacker tatuering i pannan eller på handen eller nummer 666 eller något sånt där. Ja, det finns ju funderingar kring det också. I alla fall att man kan kontrollera människor på ett helt annat sätt än tidigare. Skapa smidighet men skapa möjligheter för övervakning också på ett helt annat sätt än tidigare. Men vi är fortfarande på 1800-talet. Om jag ställer en lite ledande fråga, var Svenska kyrkan beredd på samhällsförändring? Nu är vi då inne i, kan säga, i den andra tekniska revolutionen med elen och så. Sen kan man alltid diskutera det, när vi uppfann hjulet var ju också en stor teknisk förändring. Men alltså, på senare ändå så har vi gått igenom flera sådana här och det har hänt jättemycket. Var kyrkan beredd? Nej. Här drar jag ett exempel, Ore i Västerås stift. Det är döpt i den där kyrkan, det är vid i den där kyrkan också. Tänk att det är begravd där i den där kyrkan också. Men en församling 3 mil norr om Rättvik. Och kyrkan ligger jättefint, ute vid, liksom, eller vid alldeles vid sjön. Och där byggde man en ny kyrka på 1870-talet. Den gamla kyrkan var en medeltida sak som var ganska förfallen och man tyckte att den var alldeles för liten. Ores befolkning hade ökat. Idag bor det ungefär 1400 i Ore, den norra delen av Rättviks kommun. Men vid den här tiden bodde det kanske 2 000-2 500 och det ökade. Den gamla medeltida kyrkan, den var för liten. Så man bestämde att bygga en ny. Och det gjorde man på samma plats som där den gamla stod och så rev man den medeltida kyrkan. Eller ja, några 100 meter ifrån. Men hade man väntat en 20 år så hade järnvägen kommit genom Ore. Och ett nytt stationssamhälle som heter Furudal hade växt till. Och Furudal idag, det är liksom centrum i Ore. Det är inte något jättestort samhälle. Det bor väl 800-900 där eller någonting. Men det är väldigt mycket centrum i bygden där. Medan kyrkan, Svenska kyrkan, ligger några, det är nog 3 kilometer därifrån. Väldigt vackert nere vid sjön, men där finns bara prästgården, ett nedlagt ålderdomshem, vaktmästarens bostad på kanske 1 kilometer, så är det helt tomt. Så det är klart att, men jag vet inte, jag är inte så säker på att man hade, även om man hade väntat 20 år att bygga kyrka och att Furudal hade börjat växa, jag är inte så säker på att man hade byggt kyrkan i Furudal i alla fall, men ja. Allt folkrikare församlingar i städer talar vi om. Och hur det här växte, och det var en stor utmaning för kyrkan att fundera kring hur man skulle lösa detta. Och kyrkan höll fast vid enhetssamhället väldigt lätt. För det är ju ändå så att man, det som har varit, det liksom känner man till. Och liksom med de glasen går man in i. Det var en trögrörlig struktur på flera sätt. Och vi kan se hur de här väckelserörelserna, frikyrkorna växte fram samtidigt med det nya samhället och på det sättet var bättre rustade. Och man kunde undra om Svenska kyrkan var allt för förknippad med makten i samhället. Och att kyrkan hade blivit liksom, alltså symboliskt viktig, men att vi talar om det här med arbetarrörelsen till exempel, som kunde tycka att kyrkan ställde sig på maktens sida. Och väckelserörelsen som kritiserade Svenska kyrkan. Och mycket av kritiken var också riktig. Men det är inte alltid lätt att ta till sig kritik. Vi talar om kyrklig seds nedgång vad gäller gudstjänst, nattvard, undervisning, gemenskap så att säga. Men att se den med dop och
konfirmation och begravningsgudstjänster i stort var intakta. Här skriver jag lite litet, men det är en sån grej man kan fundera kring. Vad händer med en kyrka när sakramenten, åtminstone dopet och konfirmationen, finns så att säga i befolkningen? Men att det här inte kombineras eller följs upp av kristen undervisning. För att komma ner på 1920-30-talet, liksom alla i princip var döpta, alla var medlemmar i kyrkan. Vi kan fortfarande säga att många är medlemmar i Svenska kyrkan, även om inte... Det har ju hänt en del de sista 20-25 åren, men fortfarande är det ju väldigt, väldigt många som är döpta. Alltså, vad händer när de allra flesta är döpta och konfirmerade men och så vidare, men sen har man kanske inte kunnat följa upp med mer undervisning? Man kan fundera då om sakramenten, de kyrkliga handlingarna, om de enbart liksom blir passageriter. Rit de passage, som det heter på franska. Så man i nästan alla kulturer har någonting när man markerar, liksom, nu har det fötts ett nytt, alltså även i icke-kristna kulturer, nu har det fötts ett nytt liv, nu ska vi festa, liksom, en dag, sådär. Eller steget över från att vara barn till att bli vuxen, eller, ja, från, så. Eller annat, alltså man vill markera det på olika sätt. Och det är klart att de här kyrkliga handlingarna kan fungera som passagerit, men det är ändå något viktigt. Konfirmationen sågs ju till exempel väldigt mycket som steget in i vuxenvärlden. Killarna fick den första kostymen och sådana här saker. Men det är ju inte enbart passageriter. Och blir det då att folk, om man inte följer upp med undervisning, vad kyrkan lägger i dopet, vad kyrkan lägger i konfirmationen och så vidare, blir det då att de bara uppfattas som passageriter? Dopet blir välkomnandet av ett nytt liv i släkten. Konfirmationen steget in i vuxenvärlden, som sagt. Äktenskapet, en ny livssituation. Begravningsgudstjänsten, livets slut. Avsked och frågetecken. Och uppfattar som sådana här passageriter, så får dopet och konfirmationen, äktenskapet, begravningsgudstjänsten tydliga roller. Och att de behövs liksom som sådana här punkter i livet. Liksom. Medan nattvard, gudstjänst, undervisning, kristen gemenskap får mer otydliga roller. På en del håll i Svenska kyrkan blev det att många tog emot nattvarden när man konfirmerades. Och sen inte någon mer. Bara, är vi i slutet av 1800-talet? Ja, vi är i slutet av 1800-talet. Ja, vi tittar bakåt på 1800-talet. Mm. Precis. Och man kan undra då om de här kyrkliga handlingarna, om de inte kombineras med undervisning och så, sätts in i sitt kyrkliga sammanhang. Fylls de då med andra främmande tolkningar? Att dopet liksom blir en namnceremoni eller... Ja. Samtidigt kan man undra, om man nu är på här tidigt 1900-tal. Man kan kritisera kyrkan för mycket att inte ha hängt med sin tid och så vidare. Men frågan är ändå om inte fler svenskar blev kristna genom enhetssamhället än senare. Har jag berättat för er om Vilhelm Mobergs Raskens? Jag tror jag har gjort det på en A-kurs någon gång. Jag gör det i alla fall en gång till. Vilhelm Moberg skrev ju boken om Raskens, soldaten Raskens. Någon har kanske sett filmen från 70-talet. Sven Wolter spelade den. Eller läst boken om sådär. Och Raskens, han sa att jag vet att jag är inte Guds bästa barn, sa han. Men en sak önskar jag mig. För han hade liksom levt sitt liv. Ja, kyrkan hade inte varit så viktig. Liksom, och sådär.
En sak önskar jag mig, sa Raskens, och det är att få dö sotdöden. För att då, om jag får ett par veckor eller en tid innan jag liksom blir sjuk, eller innan jag dör, då får jag tillfälle att koppla upp, så att säga. Då ska jag läsa min bibel, då ska jag be min fader vår. Då ska jag liksom, ja, då ska jag ställa det rätt med Gud, eller tacka ja till vad Gud har gett mig i Jesus. Ungefär något sånt sa han. Och det blev också så. Han dog sen i någon blodförgiftning, eller det var något som hände. Så det var inte en hjärtinfarkt snabbt avled, utan en förberedelse tid. Och det tror jag är ganska typiskt för 1800-talets människor, att de förstod att det kommer någonting sen. Det finns en annan del av verkligheten än den vi ser, och att vi liksom har ett ansvar inför den då, en relation till Gud på det sättet. För att Gud existerade, det trodde nog de allra flesta 1800-talsmänniskor. Och inte minst när liksom livet hotades, och liksom när så ville man koppla på detta. Det var en liten tillbakablick. Nu ska vi gå in på dagens, ska vi se. Här är den. Fridtjof Nilsson Piraten, har ni läst något av honom? Han skriver så här i en novell, Flickan med bibelspråken. I 10 år bodde jag i en småländsk stad som hade ett halvt tjog bönehus men ingen kyrka. Och det är så att han arbetade som advokat och bedrev advokatbyrå i Tranås på 1920-talet. Under 10 år, 21-31. Och Tranås kyrka, alltså Tranås hade växt upp kring järnvägen. Man passerar ju Tranås, det är kanske, men då får man väl lite stadskänsla då av Tranås. Har ni någon relation till Tranås? Nej, men man ser att det är en stadsliknande i alla fall. Så att det är ett ganska stort stationssamhälle som växte upp där. Kyrka byggde man först 1930. Stan hade kommit till genom järnvägen. Så att det var liksom mot slutet av hans tid där i Tranås. Däremot fanns väckelserörelserna på plats. Det här är ju Småland. Ett halvt tjog bönehus. Hur mycket är ett tjog? 12. 20. Eller 20. Är det 12 eller 20? 20. Är det inte 20? Har någon Wikipedia? Har någon 20. Dussin är 12, exakt. Vi lär oss mycket, men vi glömmer fort också. Tack. Kyrkan svarar på utmaningen. Vi talade förra gången en del om församlingsrörelsen, alltså det som egentligen startade, kan vi säga, i Gävle, och kyrkoherden där, Nils Lövgren, som delade in stan i distrikt, som byggde något församlingshem, anställde en diakon och så vidare. Tog till sig mycket av väckelserörelsens arbetsredskap, så att säga. Man startade ungdomsaftan, man startade söndagsskola, man startade syföreningar och lite av varje. Längre fram, även i Svenska kyrkan, så kom missionärer hem och från Afrika och Indien och visade bilder och liksom och sådär. Alltså, församlingsafton kom till. Och då får vi tänka att det här var en tid när det som kyrkan hade då, liksom, det var gudstjänsten på söndag förmiddag. Sen konfirmanderna gick och läste, och man kunde ha husförhör och såna här saker. Men nu, från början av, alldeles i slutet av 1800-talet, början av 1900-talet, kommer det liksom en helt ny flora av verksamhetsformer in. Det som vi idag en del kallar för kyrkans vardagsverksamhet. Och, jag tror att man hade inte öppen förskola på den här tiden kanske, men
Men alltså, en helt ny flora av arbetsformer. Hur hade man råd med det här? Det var inte så... Det är möjligt att man, alltså man diskuterade... Alltså vad som hände var ju att... Nu ritar vi en stiliserad kyrka här. Svenska kyrkan hade sin stora, ofta stenkyrka. Som inte alltid var uppvärmd på vintern. Det är först här på senare del av 1800-talet som man börjar värma upp kyrkorna. Först hade man stora kaminer och liksom sådär. Och det sägs om någon... En kyrka nere på Söderslätt i Skåne. Jag har ju bott i Skåne i 10 år. Där berättar de, en som var vaktmästare, att ja, den ligger lite illa till den här kyrkan, för den ligger lite högt och det är ju fint i och för sig, men vinden ligger på och sådär. Så att inför julottan så fick jag, då på 50-60-talet innan vi fick el, då fick jag hålla på och elda. Jag fick elda för fullt i 3 dygn för att få upp en temperatur som var behaglig inomhus. Och det där glömmer vi lätt bort. Väckelserörelserna där, de ritar ett bönhus då. Eller missionshus. Eller ett mindre religiöst trähus som en del kallar det. Men det här var ganska bekväma lokaler. De var nybyggda, de låg på rätt plats, liksom där folk satt, alltså i stationssamhället och något sånt. Men de var ganska lätta att värma upp också. Och liksom få det... De var inte lika ståtliga som kyrkan, så, men de var high-tech på 1800-talet. Så nej, men att man kunde sitta och dricka kaffe. Kaffet blev oerhört viktigt, nu ska jag dricka lite. Kaffet blev jätteviktigt, alltså som gemenskapsform. Och man kunde ha, ja, man kunde ha bibelstudier och man kunde ha allt möjligt sånt. Och även för, jag tyckte, söndagsskola, ungdomskvällar, annat. Som var lite svårare ändå i kyrkan. Sen börjar Svenska kyrkan bygga församlingshem. Och ibland blev det också bostad för en diakonissa. Och här fick då Svenska kyrkan samma utrustning, om man säger så, samma lokaler, liknande lokaler som väckelserörelserna. Intressant är att jag har hittat från Siljansbygden, från Leksand, om det var Rättvik också, där kyrkan på 1880-90-talet, Svenska kyrkan, gick till väckelserörelsen, till missionsförbundet och frågade, kan vi få hyra in oss här? Vi vill ha vår konfirmandläsning här i missionshuset. Därför att väckelserörelsen hade bättre lokal på den tiden. Det här är också lite intressant för att det fanns en konflikt. Eller från början mellan kyrka och väckelserörelsen. Och liksom, så på ett sätt så hjälpte ju kyrkan folk att hitta till missionshuset genom att förlägga viss verksamhet. Det var praktiska skäl för att man tyckte att det var bättre lokal. Det var lätt att värma upp. Ganska lätt att städa och liksom hålla ordning på. Så. Jag tänkte när du säger väckelserörelsen, menar du att man hade frikyrka eller inkluderar du? Nej, även frikyrka, ja. Både det som hamnar utanför Svenska kyrkan och det som var. Ja. Och vi kommer att komma tillbaka till väckelserörelsen. Jag kommer att... jag har nämnt dem lite, men vi kommer att komma tillbaka till det. Men detta var lite grann om... Så att jag undrar ibland hur stor den konflikten var när man väldigt tidigt från Svenska kyrkan började att förlägga verksamhet till väckelserörelsens hus. Hade det liksom varit
väldigt stängda dörrar emellan dem, så hade man inte gjort det. Politiker, någon riksdagsman som representerade Dalarna, när han skulle ha möte i Leksand, då valde han att hyra missionshuset. Och det tyder ju ändå på liksom att missionshuset var en, ska säga, accepterad del av samhället. För att annars hade han antagligen inte haft sitt politiska möte där. Han ville ju bli omvald, men det samtidigt var en bra lokal. Ja, det var lite om församlingsrörelsen. Ungkyrkorörelsen är en ny rörelse som kommer. Manfred Björkqvist, grundare av Sigtuna stiftelsen bland annat, som sen blev Stockholms stifts första biskop 1942. Myntar ett begrepp som heter Sveriges folk, ett husfolk. Bara på förra punkten där. Ja. Men själva grejen av att man började använda missionshus och att kaffe blir viktigt och så, är det församlingsrörelsen? Ja, det är församlingsrörelsen. Är det mer att man flyttar en del verksamhet till... Det är församlingsrörelsen som behövde andra lokaler än... Man var glad för sin kyrka och man använde kyrkan, men man ville även ha andra typer av lokaler. Bara en följdfråga på det. Ja. Hur gjorde man innan? Hade man inget... Nej. Inget fika då, utan då var det... Nej, egentligen inte. Nej. Ja. Utan man... Det var kyrkan man hade och det var där man... Ja, sen kom man ha en del samlingar i hemmen och så. Men, ja. men det var alltså bara kyrkan som man hade som lokal. Hur hade man råd med detta då? Ja, alltså dels började man även i Svenska kyrkan mer och mer ta upp kollekter för egen verksamhet. Plus att man kunde alltid bestämma sig för att nu, då måste vi höja kyrkoavgiften lite grann för att kunna ha råd med det här. Men det kom även in donationer, folk som verkligen ville att det skulle byggas det här församlingshemmet eller något sånt där. Och det här hör till vad vi förra gången kallade Svenska kyrkans icke-lagstadgade verksamhet. För det fanns vissa saker som lagen krävde, att gudstjänst skulle hållas och att kyrkan skulle finnas och sådär. Men det här är liksom verksamhet som går utöver det, extra så att säga. Ungkyrkorörelsen, Manfred Björkqvist. Här skriver jag korståg, och det är alltså inte medeltidens korståg, utan det var en rörelse inom Svenska kyrkan som kom till, och många studenter som hade förstått vad det här med kyrka var för någonting tog sina cyklar och cyklade till ofta arbetarsamhällen där man upplevde att arbetarna inte hade, nu är vi inne på 1910-20-talet, arbetarna inte hade fått till sig evangeliet. Och man hade möten där, man åkte dit i sina vita mössor. Det var ju ovanligt på den här tiden att ta studenten. Fortfarande på 1950-talet, alltså, vi får komma ihåg när folk är väldigt, tidigare var väldigt stolta över att de hade tagit studenten och så. Fortfarande på 1950-talet så var det var ovanligare att ta studenten än vad det är att doktorera idag. Det är en ganska intressant jämförelse. Att det var ovanligare att någon hade tagit studenten. Jag har inte kunnat kolla upp den siffran, men jag har hört det. Ja, man tar till sig mycket av växelrörelsernas arbetssätt. Det där med lekmannadopstriden. Missionsförbundet, deras pastorer döpte också. Och hur skulle Svenska kyrkan hantera det här? Och för kyrkan hade ju faktiskt... Svenska kyrkan skulle ju folkbokföra alla. Och då skulle de även skriva om personen var döpt eller inte. Men så var det en person då som var döpt inom missionsförbundet. Och hur skulle man hantera det?
Nej, en del präster menar att personen är inte döpt. Nej, men så kan man inte skriva, så andra. Personen är ju döpt, fast inte enligt Svenska kyrkans ordning. Så att då införde man någon liksom icke av Svenska kyrkan döpt. Men det visar ändå på att det fanns andra också, andra kristna rörelser, samfund som döpte. Och man menar att den här lekmannadopstriden också var viktig för Svenska kyrkan, för man ville ändå hävda att man var något annat. Man ville hävda sin eget sätt att döpa. Och en stolthet att vara kyrka. Det sista vi ska säga innan vi tar en rast är det här att många kristna genom väckelserörelsen och de konflikter som uppstod hamnade utanför Svenska kyrkan. Då kan man ju undra, gjorde kyrkan rätt gentemot de här väckelserörelserna? Ja, man får komma ihåg att det finns alltid en risk att reagera negativt på kritik. Om ni någonsin har bråkat eller så med den ni lever med eller någon kompis, så blir det ju lätt så här att man blir arg och så på någonting och så, och kommer du ihåg då sa du, och liksom man kan riva upp en massa gammalt också, och alltså det är lätt att reagera negativt på kritik. Men det finns för väckelserörelsen också en risk att reagera, att bryta sig ur för lätt. Ibland tänker jag att katolska kyrkan har kanske ibland visat på en annan väg. Även där har det kommit upp olika väckelserörelser, kan man säga. Men de har liksom blivit som sammanslutningar, ordnar eller någonting inom katolska kyrkan. I uttryckssätt är det ganska mycket som skiljer en franciskan från en dominikan, till exempel, om vi tar det. Sen kom det ju många ordnar på. Vi har jesuiterna som kom och så vidare. Men alla säger att vi tillhör samma kyrka, men vi är överens om detta, så nedpunktat. Men sen finns det en frihet, så att säga, i uttrycksformen. Och det kan man fundera kring, om hur man som kyrka kan hantera både kritik, men också att skapa livsrum för olika former, olika sätt att vara kristna på. Det är lite grann som, ja, men vi har ju kristna som har ett starkt miljöengagemang, ja, om vi nu tar idag eller så åren fram till nu. Som har ett väldigt starkt miljöengagemang, och det är klart att de behöver ju inte bilda någon ny kyrka liksom bara för att man har ett starkt miljöengagemang. Men ett sätt för den stora kyrkan är att säga, nej, men jättebra att ni har hittat det här i evangeliet, alltså att det här är viktigt med ansvar för natur och skapelse. Liksom, alla kanske inte kommer att bli lika brinnande för miljön som ni, men liksom, ni är ett genuint uttryckssätt för detta. Och ni har säkert något att lära av oss. Liksom. Ni behöver inte bryta. Nu är det ganska lätt att hantera kanske en miljöfråga. Det kan vara värre om man säger att man måste vara vuxen när man ska döpas. Det kan vara svårt att liksom få ihop igen. Alltså när man underkänner lite grann och så. Nu tar vi 10 minuter.